Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Boxnäs. Viking bärgningstjänst, Skogalsfolkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Rami Rent och Autoexperten. Ja, tillbaka på Toyota Motortrend Voxnäs här, och vi har fått en ny gäst, Arne Rådström, i stolen. Vi har pratat med dig tidigare, men jag börjar med att säga välkommen till dig. Ja, tack ska du. Tackar. Jag vet ju att du kör en klassisk Volvo 242. Hur ser bilen ut? Hur ser jobbet ut med bilen för tillfället? Ja, jobbet ser väl ut så. Vi har väl haft en plan inför Rally Sweden här, egentligen efter Midnattssolsrallyt. Ja, efter Midnattssol gå igenom bilen och kör mycket test nu på vintern då, och ska vi köra Bergslagsrallyt här före Rally Sweden som uppvärmning, 9 mil SS i Bergslagsrallyt. Och efter det så plockar vi ner mycket grejer igen och går igenom inför rallyt. Så det är väl så det ser ut då. Historiska försvann ju förra året där, och det var ju naturligtvis högtiden som skulle ha varit förra året. Vad har du gjort sedan dess tävlingsmässigt? När det inte blir det där, så fick du titta framåt. Ja, vi åker ju ganska sporadiskt nu för tiden, men vi körde väl någon vintertävling efter Rally Sweden som blev inställd. Och i Lima är ju en populär tävling på våren. Då körde vi, men siktet var ju inställt på Midnattssolsrallyt då i Vimmerby på grus då. Mm. Så det kom vi ju till start då, men tyvärr lyckas vi, och vi föll på eget grepp kan man säga på sista etappen där vi var i ledning, men så är det. Det händer. Vilka tävlingar kör du per år? Nej, det blir inte många, utan hinner ju inte med. Naturligtvis skulle jag vilja köra rally varje helg, men jag har ju en grabb, Dennis, som kör rally, och så har jag en dotter som håller på med fotboll och en liten grabb som håller på med lite alpint och friidrott och så här. Så tiden räcker ju inte till naturligtvis, men vi försöker att köra de här större eventerna på historiska. Rally Sweden, Midnattssol, och sen har vi någon samarbetspartner i England som vill att vi ska dit och köra till sommaren då. Så det tror vi att vi hamnar i England och kör något race. Bror, vi har Arne Rådström här, vi har Mats Jonsson här, Biffen har vi haft här, och jag menar det är ju, hur är det? Det är lite äldre, för jag ska inte säga att man är gamla, men lite äldre, men återväxten där då, det är ju de här tre som är klassen i Värmland i den här historiska då. Vart är återväxten på historiska menar jag? Ja, eller nej, på men historiska, ja, det ska ju vara alltså på förare menar jag. Ja, då har vi ju då Pontus Tideman då, som värmlänning, som jag, som ni vet, har försökt att hjälpa väldigt mycket, och han är ju riktigt på gång. Åker för skola nu, åkte Monte Carlo, åkte även i England i höstas som han heller inte hade gjort. Jag säger, utan de tävlingarna i ryggen i ett år så måste man ha. Och vår förhoppning är väl nu att han orkar ta VM i den VRC2. Och förhoppningsvis då sitter i en VRC-bil till nästa år. Riktigt bra VRC-bil. Sen har vi en kille som heter Emil Bergqvist som ju också har ambition att åka VM i år. Och han har ju kommit igång. Även han var i Monte Carlo och kommer även ut i svenska. Och återväxten. Sen har ju Arne här en son, Dennis, som vi tror väldigt mycket på. I varje fall jag. Och jag har hört mycket runt omkring. Har ju lite kontakter, så vi vet att det är så Arne i ryggen som pappa som kan det här, och även för att börja och köra nu en hel del. Ska väl köra Bergslagsrallyt imorgon? Ja, ska han. Så ja. Hur fick du in Dennis här då i rallyt? Naturligtvis du har lärt den, han har ju sett dig, men ja, för att det är Dennis Rådström alltså. Ja, det är ju pojken min, men alltså, det är väl en generationsväxling kan man säga, för farsan min körde ju rally och så har okay. V4 och så är det, så jag också då kör ju rally på den nivån vi är nu då. Men Dennis har väl kanske växt in i det här med motorsporten i familjen då. Jag vill inte egentligen pusha på han och att han ska börja med motorsport, utan han har väl växt in själv i det här. Vi började med crosskart och började Dennis med.
så sent som 13-åring. Började med crosskart och hade en snabb utveckling där och prova på. Det är en bra plantskola. Ja. Vi var ju med Glimt Sport, var vi där och tittade på det, ja, i somras. Det är en bra plantskola. Ja, det är en riktigt bra plantskola. Så där tog han sig upp relativt snabbt i SM-toppen i tyngsta klassen. Där i 650 då, som han tog ett silvermedalj i. Och samtidigt så har han väl provat lite Volvo original så här då, och kört lite och så här då. Men ja, han har växt in hit och det visar sig att han är riktigt snabb bakom ratten faktiskt. Du kör lite mindre tävlingar och han kör lite fler nu eller? Ja, det blir så nu då att det är Dennis som ska... Och ditt team har flyttat över lite till honom också? Ja, mitt och alltså vi har ett gemensamt team, det är Rådström Motorsport, det är så vi lanserar oss här tillsammans. En historisk del och sen är det Dennis då som satsar på junior-VM nu då. Han ju tagit beslut, eller vi har tagit beslut att han ska åka det. Junior-VM här, du kan väl berätta lite om att tävlingar och vad som har krävts för att ta sig fram dit? Ja, det är väl egentligen kanske Dennis som ska berätta själv, men ja, alltså det är ju en de kör ju en 6-7 event i Europa, VM-tävlingar med juniorer. Och de har likadana bilar, det är Ford Fiesta, sån här EcoBoost-bilar. Och ja, det börjar på Korsika nu i april och sen är Sardinien 2 asfalt-event som han börjar med då. Och ja, bra priser är det i tävlingarna, alltså den som vinner. Är det här ett steg upp för hela Stall Rådström nu när det är både du och absolut. Dennis och VM-satsningar? Och... Ja, det är en riktig satsning här som Dennis framförallt själv är med och drar i. Jag står bakom och kanske försöker öppna lite dörrar så här. Och det är klart, Dennis och vi behöver allt stöd, många dörröppnare så att säga. Men han är själv väldigt duktig på att presentera sig själv, bara han kommer in till några företagare och så här. Men vi hjälps ju åt naturligtvis och så här. Det är hans karriär då, och det slutar med att vi ser honom i en VRC-bil här, eller vad tror du? Det är målet eller? Ja, målet, hans eget mål då, eller teamets mål, det är ju 2017 här åka JVM, alla deltävlingarna, och 2018 juniorvärldsmästare. Det har han själv som mål och det tror vi att jobba. Ska vi få se honom svenska rallyt framöver? Ja, det tror vi absolut. Det tror vi. Det här han nämner här med junior satsningen. Det var ju så Pontus till exempel började då och fick vinna ett junior-VM. Jag var med honom runt alla tävlingarna och det är nog absolut rätt skola om man får åka de här tävlingarna som kommer tillbaka och ingår i VM. Absolut. Om man nu kommer lite steget upp. Ja. Så man vet riktigt karaktären på vägen. Man kan ta till exempel Portugal va. Där kan man köra sådana en sån här bil hur enkelt som helst. Så där måste man åka lite med insidan på en sån bil. Ja. Det är inte en VRC-bil, de är inte så tåliga. Nej, det är klart. Och lära sig det som ungdomen, det är perfekt. Ja, det är som Bror säger där och det är väl sådana som Bror kanske vi söker lite som har erfarenheten utav att vara ute i Europa, hur man ska köra man både asfalt och grus och så här. Så att Dennis suger åt sig alla tips han kan få när han är ung så att säga. Och som Bror säger, det är ju viktigt att komma ut och åka alla event och köra rek och tävlingar. För förhoppningsvis så tar han ju klivet upp i VRC 2 och VRC så småningom och vi måste börja åka de rätta tävlingarna. Mm. Jag hörde ju här Pontus Tideman åkte ju inte ingick inte den här tävlingen för honom i VM. Sen han åkte Monte Carlo bara för att han skulle få lära sig underlagen och att det är speciellt att köra där då. Så att det är en skola detta, en utbildning. Han valde ju bort, man får ju åka 7 tävlingar i VRC 2 och välja dem utav de 7. Så han valde ju bort Monte Carlo för VM-poäng med tanke på att han inte hade åkt den tävlingen förut. Och med facit i hand kan man ju se då att han blev 4, det är jättebra. Men hade han valt den som en VM-tävling då kanske han inte har fått någon med poäng, så hans första VM nu blir ju Svenska rallyt då. Mm. Din egen satsning här nu då Arne, in emot Svenska rallyt här då, historiska klassen, hur ser det ut de sista veckorna? Ja, det var ungefär som jag sa förut, vi förberedde oss med test, körde vi förra helgen
eller test, det är väl mer test på chauffören. Så att den hur länge var, hur ofta kör du nu? Nej, det är ju inte så ofta. Vi har väl egentligen rally Uppsala senast som vi körde då, och det vann vi grusrally då. Så det var ju förra helgen vi körde på. Du behöver få lite mil i det då? Ja, precis. Men det, jag kände, vi åkte 3-4 mil, då var jag tillbaka liksom det här och pusha över krön och hålla i på högsta växel och så att nej, det finns där faktiskt att det har väl lite med rutinen att göra, men det är ju det jag vill komma fram till, att det finns kvar liksom, så att man inte fegar ur. Det gäller att locka fram det där. Ja, precis. Det där får du ta Bergslagsrallyt. Ja, Bergslagsrallyt är otroligt viktigt för oss. Som är imorgon. Ja, imorgon då, och få upp tempot. Ja, Torsbykille också med allting runt där. Och nu är ju målet också där uppe. Vad säger de om hur det ser ut nu? Ja, det är helt fantastiskt att för våran del att det blir flyttat till Torsby naturligtvis. Vi bor ju, vi har 200 meter till serviceplatsen och så här, så att för hela orten är det helt fantastiskt såra, och jag tror att det är rätt beslut i och med att vi bor där uppe och jag ser vägarna norr om Torsby, det är mer snö och is där uppe mot längre söderut i Värmland. Det har ju blivit så klimatet, men så att jag tror du har varit uppe och tittat lite grann runt där, du rör dig ju där då. Ja. Hur tror du det kommer se ut där uppe? Ja, jag tror att det kommer att bli bra, men det är klart, det är ju vädret som bestämmer, men i dagsläget ser det helt perfekt ut. Går det för vinst? Vi kör för seger, det gör vi, men ja, där kommer in fyrhjulsdrivna bilar nu i historiska, så att om totalsegern kanske det blir tufft, vi vet inte, men bland de tvåhjulsdrivna ska vi väl försöka ta det, men ja, vi vet inte, men vi krigar om totalen. Vad säger du då, bror, det här med Arnes chanser att vinna? Ja, Arnes chanser finns där absolut. Men det är precis som man säger då, nu har ju fyrhjulsdriften kommit in och vi vet ju vilken skillnad det kan vara. Så att, ja, spännande blir det. Ja, det här kommer att bli spännande. Ja, och så får vi en finländare med Line då, som vi pratade om lite, Mats. Och jag känner ju faktiskt väl, han åkte ju jättefort för världen. Men han har inte åkt så mycket på slutet. Nej. Men det är väl inte någon egentligen utav er mer än Mats som har gjort. Mats sitter ju bakom ratten mer än någon har gjort de sista åren. Och kommer nog också en fyrhjulsdriven bil, så spännande blir det. Ja, det är väl egentligen Mats. Sen har vi ju Patrik Sandell till exempel då, som också är en vinnartyp. Han vann ju Minnadsolen. Absolut. Ja. Så kul kan det bli. Ja, det kommer att bli spännande. Innan vi avrundar här så ska jag fråga också, det nya VRC-konceptet, de stora bilarna, de häftiga bilarna, och ljudet ska vara högre och det ska vara säkrare och allting. Vad säger du om att de har ändrat det här lite så det är öppnare? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är inte så insatt i det, men att det jag sett ifrån Monte Carlo här, det ser ju häftigare ut och låter häftigare och förarna verkar ju tycka att det är häftigare och även publiken, så att det verkar ju bra då, men som sagt var jag inte insatt i det tekniska så hur det fungerar jämfört med det gamla. Men tror du vinner det VRC-klassen då? Ja, vad ska jag säga? Jag tror faktiskt att det kan bli en Hyundai-bil. Men ja, det är ju öppet då, men Neuville är ju en har ju varit snabb, men vi kommer ju visa en film ifrån VM-rallyt 85 här då, den uppifrån Torsby och runt där, och vi kommer även se vind från Maribärskogen och lite så där då, gamla bilder, och klockan 10 varje kväll på Glimt här. Vad kommer du ihåg av den tiden när det var mycket snö då? Ja, jag var ute och provade Volvon lite igår kväll uppe på skogarna, och jag provade lite på en klassisk svensk rallysträcka, och där har jag ett minne ifrån, jag sa det till han som åkte med mig, ja, jag kanske var 8-10 år, och då var det alltså snö, de hade schaktat vägen med bandtraktor, det var snöplogskanter, så att han fick lyfta upp mig, han farbror som jag var med och kollade på rallyt det året. Jag frågade vem sträcka var du på? Ja, det kanske inte vi ska prata om högt. Kanske var soptunnan eller något sånt där. För jag var nämligen med och åkte på den där tiden, det är fantastiskt. Man kunde åka roddel nästan. Ja, då pratar man om vallning. Kommer visas klockan 10 varje kväll här i Glimt TV då, så ni kan se den officiella rallyfilmen från 1985. Trevligt. Arne Rådström, stort tack för att du tog dig tid. Ja, tack.
och bror naturligtvis. Tack och lycka till dem. Ja, tack till dem. Och till er andra här då, för att ni har följt sändningen här, och ni följer oss väl naturligtvis på sociala medier, Facebook, Instagram, eller går in och ser oss på webben på glimt.tv. Ha en bra fortsättning. Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Boxnäs. Viking bärningstjänst, Skogals Folkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Ramirent och Autoexperten.